Det är som små hus som kan inrymma nästan vad som helst. De är alltså gjorda i krympteknik, vilket innebär att de är gjorda ur ett enda ämne. Det har inte lim eller skruvar eller pluggar, utan alla hörnen är ur samma ämne. Han måste ha haft någon typ av sinnebild eller tanke när han har gjort dem, för det är någonting som gör dem spännande och fantasieggande. Och det fascinerande är ju att det är en så speciell design, både när det gäller tekniken och när det gäller utsmyckningen. Det är skuret ganska frejdigt, men helheten blir otroligt sammanhållen och vacker. Det finns dekorelement som återkommer på alla skrinen, även om varje skrin är helt unikt och målat för det mesta. Antingen polykromt eller bara i en färg, men det finns också helt omålade skrin. Men det är någonting i dekoren som håller ihop alla skrinen, och det är dels ett korsstygnsmönster som man återfinner på nästan alla de skrin vi har tillgängliga, och sen en nålsticksgravyr. Det syns att alla skrinen har samma upphovsman. Det finns väldigt lite spår av innehåll, lika lite som av tillverkaren. Vi inbillar oss att de kommer någonstans från Örnsköldsvikstrakten. När man ser ett gammalt slöjdat föremål så kanske inte den första tanken är att man tänker, nej men jag ska göra på ett helt annat sätt, utan då blir man fascinerad och så känner man att man vill härma, man vill göra någonting som helst är lika vackert som det där första skrinet man såg. Och då är nog det här skrinet det som jag har följt originalet mest troget, både i utsmyckning och i form och storlek. Men tekniken är väl det som fascinerar väldigt mycket med de här skrinen, att det är inte några fogar någonstans i hörnen, utan allt är gjort i ett stycke och så är botten inkrympt så att den sitter där den sitter och kommer aldrig loss. Och locket har inga gångjärn, utan det är ett skjutlock. Och då råkade det finnas ett fågelbo i den av någon anledning. Och det skulle vara otroligt intressant att få veta lite mer om vem denne man är. Tänk om det hade varit en kvinna till och med.